Hej. Ja, hej. Adam Berg heter jag. Jag är regissör för långfilmen Svart krabba. Svart krabba utspelar sig 5 år i framtiden. I en tid där samhället har brutit samman, golfströmmen har slutat fungera och det är inbördeskrig. Det har varit vinter i flera år. Vi möter en soldat, Caroline Ed, som skickats till fronten för att ingå i ett litet förband soldater, Svart krabba, som ska bege sig ut på isen. Ta sig över det frusna havet på skridskor för att leverera något till en forskningsbas längst ut i havsbandet. Det de har med sig är deras sista hopp, någonting som kan vinna kriget åt dem och kanske till och med få slut på kriget. Men de vet ingenting om vad de har med sig, de vet inte vilka de andra är och de vet inte alls vad som väntar dem där ute i kylan och mörkret. Caroline Ed spelas av Noomi Rapace. Vi ser också Jakob Oftebro, Aliette Oppheim, Erik Enge, Dar Salim och Ardalan Esmaili och David Densick som general Rad som skickar ut dem på uppdraget. Svart krabba har premiär på Netflix i vår. Tack så mycket.